Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna. Och Båtservice i Karlstad. Tack, alltså det ska bli så roligt det här. Du förresten, ja? Sa jag att jag är gluten? Ja, nej, men det gör ingenting, du kan äta allting utan vitlöksbrödet. Hej och välkomna. Hej. Så trevligt det här. Och det luktar ju helt underbart. Vad har du lagat för någonting? Det är grillad oxfilé, timjanpotatis och hemmagjord bearnaise. Det låter ju helt fantastiskt. Men jag kan väl äta det, för jag är ju laktos, du vet. Hur kunde jag missat det? Ta en drink, vet jag. Har du alkoholfritt också? Ja. I kramen. Ja. Perfekt, då kör du. Det gör jag, absolut. Hej! Hej! Åh, så kul att du kunde komma! Så, tack för att vi fick komma. Det här är Henry. Hej, Henry! Är det ett krematorie här någonstans? Ja. Jag känner lukten av likbränning. Ja. Henry är vegan. Jag tycker inte att en ska äta sina vänner. En, men det är okej om fler gör det då? Verkligen inte. Jag säger en istället för man för att inte förstärka könsmaktsordningen. Ja, Henry är feminist också. Okej. Ta en drink så innan maten. Ja. Så, nu tror jag att alla här, bara fortsätta mingla lite så kommer maten alldeles strax. Det ska bli väldigt gott med oxfilé och sån där fet bearnaise. Jag är sån här LCHF, förstår du? Jaha. Själv går på 5-2-dieten. Kan du förklara? Ja, jag har som inte förstått själva hur det går till och sådär. Steker 5 korvar, äter 2. Ursäkta, blir det någon efter? Oh, cheesecake. Åh, vad synd, jag äter ju inte socker. Ja, men då kan du i alla fall dricka kaffe. Nej, det är rättvisemärkt kaffe. Jag dricker bara rättvisemärkt kaffe. Ja, Henry han är rättvisan. Henry är en jäkla plåga. Så, nu är nog maten klar, så nu kan vi nog sätta oss ner. Fast utan gluten. Inga kryddor. Utan laktos. Inga nötter. Inget kött. Inget socker. Inga färgämnen. Inga kolhydrater. Utan smak. För jävla trevligt det här med middagsbjudningen faktiskt. Begriper inte varför vi inte har det oftare. Det förstår jag. Jag trodde middagsbjudningen skulle bli en enkel grej, med några vänner som jag trodde ville fira mig. Folk började höra av sig med vissa önskemål, en lista över saker som de inte tål. Jag mår dåligt av gluten. Brödet blir struket. Mjölk ger mig gaser. Ska det vara så att man alltid måste räkna med tjock? Helt normalt att inget passar när jag bjuder på mat. Så du tror att jag får välja själv mina mål på min födelsedag. En vegan som vill ha tofu biff istället för kött. Likadant när mina kaffeburkar glänser i rött. Hur ska jag då förmå baka tårta som alla här då? Har köpt en kofok som är fylld med recept i grönt, men insåg ganska snart att nej, det här är inte lönt. Det finns en mängd dieter som berättar vad och hur, men allt jag lärt mig är att jag vill ta en middagsfri. Så nästa gång du tänker att det vore kul med fest,
vi dina gäster komma mätta så vi partes. För ingen vill väl stå i köket flera dygn i sträck. Vi lagar mat har blivit till min allra största skräck. Äter blott rötter. Fick slänga köttet. Äts ut av nöter. Ska det vara så att man alltid måste räkna med tjock? Helt normalt att inget passar när jag bjuder på mat. Så du tror att jag får välja själv mina mål på min födelsedag. En vegan som vill ha tofu vitt istället för kött. Likadant när mina kaffeburkar glänser i rött. Hur ska jag då förmå baka tårta som alla tror? Vill välja fritt mitt liv är mitt. Så var tyst, inte ett knyst. Jag väljer rätt för att vi mätt. Om du vill dra går det bra. En godis bit mår inte skit. Idioti, jag ska bli fri. Mitt blad i räkna kan vi. Ska det vara äter blott rötter. Helt normalt. Hur ska jag baka tårta som alla. You're talking to me? You talking to me? Nej, men vad fan? Go ahead, punk. Make my day. God kväll, rikspolischefen. Vi på Säpo har tillsammans med kollegorna på Muster från Försvarsmakten tittat över den här kod- och krypteringsstandarden som ni vill ha på polismakten. Och, ja, vi har gemensamt kommit fram till att den håller inte måttet. Den är helt enkelt för enkel att knäcka. Sierra Whiskey Affirmative! Men, vänta här, det är ju helt nonsens. Koderna är ju toksäkra. Tok kommer upp i våra huvuden av helt andra anledningar. Tango Romeo! Tango Romeo! Acknowledge last! Tango Romeo acknowledge! Va? Nej, men vänta, lägg av med att grilla babbel där ute och så lyssnar ni två på mig. Ingen kan de här koderna förutom jag. Och vi byter kodnyckel baserat på veckodag. Idiotsäker och jag kan inte få sparken. Fiddly flöjt. Romeo Papa Charlie! India Delta India Oscar Tango! Affirmative! Och hur skulle ett krypterat meddelande låta? Låt oss säga, som idag. Och så säger du, jag heter Dan Eliasson och jag är rikspolischef. Jag heter Dan Eliasson och jag är rikspolischef. Skojar du med oss? Inte ills. Det är illvilliga sikker. Och hur skulle samma meddelande låta imorgon? Jag heter Dönelösen och jag är rikspolischef. Så det enda ni gör är att ni byter vokal efter veckodag? Hur vet du vilken vokal som hör till vilken veckodag? Det styr faktiskt på mig. Skulle du kunna ta det på svenska? Tack. Men det är himligt. Ja, jag tror att vi alla här inne är betrodda. Inga fiender i sikte. Fiender! Fiender! Enemy spotted! Confirm ASAP! Confirm! No enemy, only India Delta India Oscar Tango. Va? Roger that.
lite adrenalin tror jag. Mm-hmm. Och hur förvaras de här krypteringsnycklarna nu då? Runt min arm. Din arm? Ja, jag har faktiskt designat några armband. Åh, herre. Måndag A, tisdag E och så vidare. Hashtag jättesäkert, hashtag jättesmart, hashtag armband är livet. Hashtag han är ta med fan dum i huvudet. Det här är en kod som dagisbarn använder. Det här är en kod som Fantomenklubben använder. Det här är en kod som står på baksidan av kartonger till puffade frukostringor. Who have popped? Enemy explosive devices in our perimeter. Confirm ASAP. Confirm. Confirm. Negative, negative. Only India, Delta, India, Oscar, Tango. Roger that. Nej men. Vad fan, vänta lite här nu. Det här är faktiskt inte så enkelt som ni kanske tror. Stod ingenting i min partibok om koder. Och på alla SSU-läger hos Unga Örnar så fick man inte läsa ett dugg om krypteringsstandarder. Men hur skulle ni själva gjort det om ni nu är så duktiga? Vi skulle valt en kodstandard som är lite svårare att knäcka. Min kollega här kommer nu att förevisa Säpos motförslag. Vad vi sås kokulolole ho ha volotto en bobe totto tro rekod så som om då det någon ho heror. Joje sås dotto det tot. India Delta India Oscar Tango. Confirmed. Nej men vänta lite här nu. Vad är det du dillar om? Vad då India? Och vem fan är Oscar? I som är India, D som är Delta. I som är India, O som är Oscar, T som är Tango. Confirmed! Så vad blir det? I-D-I-O-T! Confirmed! Idiot. Confirmed! Nej, vet du vad? Jag tycker ni är jättedumma! Jag kommer att skvallra för Stefan. Och jag kommer att välja mina koder vad ni än säger. CDC! Kikvill! Kokomom! Oh.
kommer stå kvar. Vad vi pratar om i nästa år. Det vi vet, det är att vi ses här om typ 300 dagar. Jag är ny revy, vi förutspår. Vad oavsett om kostar, vi är större än nu. Om vi blir 0,1 miljon så kommer inget att någonsin kunna dra oss itu. För vi håller fast vår ambition. För vi kör ny års revy, varje år är vi. Och vad som än händer så finns kabari. Vi tackar för oss. Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med de nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna. Och Båtservice i Karlstad.